Hallå allihopa! Idag är det lördag och vi har tvättat fasad idag. Tvättat av alla gamla alger. Tvättat trappen. Ja, det är rent och fint. Jag har ett problem och det är att gräsklippan står still. Ska kolla här. Då säger han sätt in pinkod. Så. Trycker vi start. Och då säger den. Vänligen vänta, uppstart pågår. Ingen slinga. Och någonstans fick jag för mig att det gick att kolla detta med en radio. Så vi ska testa detta. Det här är en sån här akutradio ifrån Biltema. Jag kan lägga numret. Artikelnumret är 24-6630. Jag vet inte om den finns kvar på Biltema fortfarande. Men jag köpte den här för några år sedan. Jag tyckte den var väldigt bra på grund av att den har uppladdningsbara batterier. Den har solceller. Så att den ligger alltid inne i fönstret. Och skulle det vara så att solen är dålig så kan man veva. Och då kan man ladda upp batterierna. Det finns ju FM-radio. Det är det vanligaste som vi har i Sverige och på många andra ställen. Men så finns det ju AM som ni vet. Om man kan slå över till. Den här har MW, middle way, alltså mellanvågkanal. Och det används nog inte så mycket idag, tror jag inte, överhuvudtaget. Varför de har mellankanal kvar på de här radioapparaterna, det vet jag faktiskt inte. Kanske för att de vill ha en tom slinga som de kan gå ut med om det skulle hända någonting. Kanske, jag vet inte. Sen ska man göra så här. Så man inte får in någon kanal alls. Från liksom någonstans. Perfekt. Nu ska vi testa. Vi testar den då. Här går ju slingan. Hör ni? Det störande ljudet. De spelar fotboll här borta. Så att länge vann tydligen, för det blir ett jädra liv. Ha? De gjorde mål. De gjorde mål, ja. Ute. Ja, vi återgår till det jag tänkte jag skulle visa. Ja. Ni hör hur det stör. Det betyder ju att här är det ström på slingan. Går vi till den här gå hem slingan. Likadant här. Går vi här. Här händer ingenting. Händer ingenting. Här har vi en skarv. Här är alltså felet. Den här skarven är troligtvis trasig. Tittar vi in här så blinkar den blått. Det betyder att det är problem med slingan. Jag vet inte vart den andra gräsklipparen är, om den har gått in. Det har den inte gjort. Och där lyser den grönt. Det betyder att slingan är okej. Och nu börjar det regna. Oj, det kommer lite mycket. Ja. Vi får stå här inne. Aj, nu fick jag ett barr. Barr, ja. Men kolla vad gött. Mm. Om den syns. Borde det bli regnbåge. Då kan vi se här mellan skurarna. Och vi kan, det regnar ju lite fortfarande dock. Vi kan skära upp det här. Det här är ju ändå sån här, vad heter det? Vulktejp som jag har lagt här. Det kanske har gått in vatten ändå. Jag har slut på vulktejp så jag måste skaffa nytt. Här var det blött här i.
var det blött. Ja, det är inte konstigt. Så vi ser här. Nu gör vi så här att vi gör det tillfälligt tills jag har skaffat worktejp. Vi klipper av där. Vi klipper av där. Vi skalar lite. Så. Tar ut den lite extra. Tänk att vi bara vilar ihop det nu tillfälligt. Så får jag skaffa mer. Jag kan köpa såna här riktiga silikon tätningar som man ska ha egentligen. Men vi drar lite eltejp. Det funkar. Oj, hoppade en nisse här bara på den. Bara för det. Så. Tittar vi här nu. Så lyser det. Har vi radion. Hör ni? Vi öppnar här. Vi trycker start. Stäng luckan. Kolla. Ah. Det fungerar. Nu klipper den. Bara en sån liten lagning. Vet ni med er att ni har en sån här och en robotklippare så kan ni lätt kolla avbrotten på tråden. Har ni inte det så köp en. Det är bra. Även om det blir katastrof i Sverige så behöver vi kunna kommunicera eller få information av myndigheter med mera. Och då är det bra med analogt. Så, nu är jag färdig. Hoppas ni har lärt er något nytt. Den här klockan ska jag tänka att jag ska ta med mig när jag visar ut och gräva längs med tomter där det är robotgräsklippare framöver. Jädrigt smart. Den här väggen har vi också tvättat på. Inte där uppe, men här. Mövitser. Ja, vi syns nästa video. Ha det gott. Nu får vi gå in. Nu regnar det här. Mö.